En esta, utgå från funktionen y är lika med x upphöjt till 2 minus 2x minus 4 plus p. På vilka värden på konstanten p har funktionen ett nollställe, två nollställen, inga nollställen. Okej, okay, vi ska titta. Kom ihåg, PQ-formel jag ska visa, x, nej, inte grön. X är lika med negativ p genom 2 plus minus roten ur. Alltså den här p är ju i PQ-formel, inte den p som finns här. Hoppas att ni förstår. Okej, okay. Negativ, alltså en p, inte negativ, genom 2 upphöjt till 2 minus q. Den som är viktigt att vi letar efter är den här som är inuti roten ur där. Varför det? Jo, därför att om p upphöjt till 2 genom 2 minus q är lika med 0, då har vi bara ett nollställe. Okej, okay, så om p upphöjt till 2 genom 2, nej, förlåt, det ska vara parentes. P genom 2 parentes upphöjt till 2 minus q är inte lika med 0, då har vi 2 ställen. 0 ställen. Okej, okay, men om p genom 2 parentes upphöjt till 2 minus q är mindre än 0, jag hade fel där. Jag ska rätta till mig. Den här är inte. Det ska vara större än 0. Precis. Och då har vi inga. Om det är mindre än 0, alltså negativ, så har vi ingen istället. Okej? Okay? Då, det är den som vi ska göra. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2x minus 4 plus p. Är lika med 0. Så har vi p är negativ 2 och sen q är negativ 4 plus p. Så har vi x är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur. Okej. Okay. Då har vi negativ 2 genom 2 upphöjt till 2. Subter här med negativ 4 plus p. Okej, okay, den här är vi intresserade nu. Okej, okay. Så har vi 1 där plus minus roten ur. Så har vi 1, negativ negativ plus 4 minus p. Om vi fortsätter där så har vi 1 plus minus roten ur 5 minus p. Den här är vi mycket intresserade av. Så om 5 minus p är lika med 0. Så har vi plus p där. Plus p. Så har vi p är lika med 5. Så har vi ett nollställe. Okej. Okay? Men om 5 minus p är större än 0. Alltså plus p där igen. Plus p. 5 är större än p, där är 0, ja, det är 0 också där. Så har vi p är mindre än 5, betyder den. Alltså 5 är större än p, eller p är mindre än 5, då har vi 2 ställen. Men om 5 minus p är mindre än 0, alltså plus p där igen, plus p där igen, så har vi 5 är mindre än p, eller p är större än 5, så har vi inget skulle stå där, inget.